Bifalls detta? Svaret är ja. Övergår till skatteutskottets betänkande nummer 24, slopad nedsättning av energiskatt på bränslen i vissa sektorer. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Niklas Wykman med flera Moderaterna och Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Thomas Morell, Sverigedemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till skatteutskottets förslag i betänkande 24? Rösta nej för bifall till reservationen av Niklas Wykman med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning, ja för utskottet, nej för reservationen. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 31 ja-röster, 21 nej-röster, 3 ledamöter avstår. Kammaren således bifallet utskottet.